I den här genomgången, er första läxa, så har jag tänkt förklara vad decimaltal är för någonting. Det kan man göra på många olika sätt, men jag har valt att ta hjälp av tallinjer när jag gör det. Eftersom decimaltal är de tal som man hittar mellan de hela talen på en tallinje. Så det jag har tänkt att vi ska göra nu, det är att vi ska zooma in här och se vad som finns mellan 3 och 4. Och där har vi fått fram en ny tallinje. Och den här tallinjen har vi fått fram genom att ta det här avståndet mellan 3 och 4 och dela i 10 exakt lika stora delar. Och sen så har vi ju då förstorat det så att det ska bli lättare att se. Varje sån här del kallas därför en tiondel. Vi delar i 10 lika stora delar och en sån del är ju en av 10. Alltså en tiondel. 10 såna här tiondelar blir alltså tillsammans en hel. Nu tänkte jag att vi ska se vad som händer om vi delar det här avståndet i 100 delar istället för i 10. Och nu har jag fått en ny tallinje igen. Denna gången visar den nya tallinjen hur det ser ut om man delar avståndet mellan 3 och 4 i 100 lika stora delar. Det vill säga i 100 delar. För att vi ska kunna se så har jag valt att bara förstora upp en tiondel av avståndet mellan 3 och 4. Och om vi tittar på hur man då skriver 100 delar med siffror, så kommer hundradelssiffran inte där, för det var ju tiondelssiffran, utan efter tiondelssiffran. Så här har vi 3 hela, 0 tiondelar och 1 hundradel. Här har vi 3 hela, 0 tiondelar och 2 hundradelar. Och sen fortsätter vi och fyller på med hundradelar. Här har vi 3 hela, 0 tiondelar och 9 hundradelar. Det som händer sen, om vi lägger på 1 hundradel till, det är att vi får växla de 10 hundradelarna till 1 tiondel. Så 10 hundradelar är detsamma som en tiondel. Vi ska titta lite på positionssystemet. Så då får jag sudda ut på tavlan. Och så var tavlan ren. Här har jag skrivit upp ett tal. Och om man ska läsa det här talet så säger man 3,25. Och det här talet består av 3 stycken ental. Det består av ett kommatecken. Det består av 2 tiondelar. Och det består av 5 hundradelar. En tiondel betyder alltså att man har tagit ett ental och delat det i 10 lika stora delar. Och den här siffran anger då hur många av de här 10 delarna man har. Och i detta fallet är det alltså 2 av 10 delar. Hundradelssiffran får man genom att ta ett ental och dela det i 100 lika stora delar. Och siffran här anger då hur många sådana delar det är. Och här har vi alltså 5 utav totalt 100 lika stora delar. Ett ental består alltså av 10 tiondelar. Men man kan också säga att ett ental består av 100 hundradelar. För 100 av 100, det blir ju en hel. Och 10 av 10, det blir också en hel. Vi ska titta lite på vad som händer om vi adderar en tiondel i taget. Och vi börjar på talet 3. Om vi lägger till en tiondel så får vi talet 3,1. Lägger vi till en tiondel till får vi 3,2, 3,3, 3,4, 3,5, 3,6, 3,7, 3,8, 3,9. Och det som händer nu, det är att vi får 4. När det blir 10 tiondelar så blir det ju detsamma som en hel. Och då hoppar vi upp från 3 till 4. Om vi gör detsamma med hundradelar och ser vad som händer där, så har vi
3,01. Sen har vi en hundradel till där, 3,02. 3,03, 3,04, 3,05, 3,06, 3,07, 3,08, 3,09. Och det som händer nu, det är att de 10 hundradelarna blir samma som en tiondel. Det sista jag skulle vilja att ni gör, det är att besvara en fråga.